video, fett krabbis som mår dum där. Vad händer idag? Det är för varmt. Alltså min kagge håller på att explodera. Alltså din kagge, hur mår den? Skitsamma, domrar, idag är det faktiskt en rolig dag. För vi tänkte hitta på något riktigt skojloj idag. Vi befinner oss just nu i Skåne, som vi har gjort nu typ såhär ett halvår sedan som. Men vi tänkte såhär, vi är rätt trötta på att hänga i Skåne. Så vi tänkte dra över till Danmark. Och det är då jag, Adrian, vi har Anton och så är vi Daniel bakom kameran. Vi tänkte dra till Danmark helt enkelt. Vi känner såhär, varför dra dit på ett tråkigt sätt när man kan dela upp sig två lag och tävla om vem som är snabbast dit. Och billigast. Eller vad tänker vi? Billigast och snabbast. Vi kör båda och. Vi kör båda och. Okej, vi tänker typ såhär, man får 2 timmar på sig att ta sig till Danmark. För det är väldigt nära, det tar typ, alltså jag vet inte, det är väl typ en halvtimme dit någonting, jag vet inte. Så man får 2 timmar på sig att ta sig till Danmark. Och den som tar sig till Danmark billigast inom 2 timmar, den är kingen helt enkelt. Så vi bestämmer någon sån här plats, vart i Danmark man ska ses. Tivoli, utanför alltså, det är antingen Tivoli eller centralen. Kör utanför. Utanför Tivoli, ja. Det blir roligare. Utanför Tivoli ska vi ses i Danmark. Klockan är 14.33 nu på dagen. Det är väl det egentligen, så vi ska bestämma 2 lag. Så det är, man är 2 och 2 helt enkelt. Sen ska vi dela upp oss, så kör vi helt enkelt. De 2 första det blir nu, de blir 1 lag. Ska vi köra så? Ja, det kan vi göra. Lag 1 är de 2 nu, och sen lag 2 är... Ja, all right, okej, det blir nice. Så kör vi då. Vem är lag 1? Det är V2, och vem kommer jag få i mitt lag då? Det är frågan, okej? Okay. Ska jag ta bort mig då? Okej, det gör vi så. Okej, okay, nice. Nej. Så det är jag och Adrian mot de här 2. Tjena. Jag kan inte åka, man. Jag kan... Nej. Vi gör om det där. Nej. Vi kommer hamna i typ... Vi kom an i Tyskland. Det roliga var, innan vi startade, eller innan vi skulle räcka precis, Daniel bara, alltså om jag hamnar med Anton, jag kan ju inte hamna med Anton, jag vägrar hamna med Anton. Och så hamnar de 2 med varandra nu. Yeah. Och då säger off cam nu här bara, kan vi snälla ta om det, kan vi snälla ta om det, jag vill inte vara med henne och grejer. Vi grabbar, jag säger bara, f*** you. Jag och Adrian är ett lag, och ni 2 är ett lag. Alltså jag skojar inte. Boys, om 5 minuter drar vi härifrån, då är du först in till Danmark. Du har ingen väska, jag skiter i. Först in till Danmark, till utanför Tivoli, okej? Okay? Ja, då kör vi. Let's go. Okej, okay, de där 2 är i huvudet, de har ingen skjuts. Det roliga är att ingen av dem har körkort, så de kan inte ta sig till någon station och tänkte de kan åka ifrån. Det är så jävla kul alltså. Tänk såhär, både du och jag har ju körkort. Det är det, alltså, det här är så jävla kul. Och de 2, alltså vi är alla bra vänner, men de kan lätt trigga varandra också. Så där, ja, det är lite... de där 2, de triggar varandra något enormt. Så det är så jävla kul att just de 2 kommer i lag. Jag tänker såhär, vi tar med lite nockos. Ja, så har vi där. Så vi kommer ju en massa extra tid, typ vi kan ju köpa en glass och sånt där. Ja, jag vet, jag vet. Alltså jag har en känsla att vi kommer vinna. Vi har inte ens sagt till dem hur vi ska ta oss dit. Det finns ju massa olika alternativ. Man kan ju ta båt, man kan åka bil, man kan ta tåg, man kan ta buss. Ja, det är väl typ dem. Ja, det är typ det, ja. Ska man cykla får man typ åka till Helsingborg om man ska komma över annars går det inte. Och det är ganska långt därifrån. Du, vi sitter och spelar in här just nu och vi gör en liten challenge. Vem som kan ta oss till Danmark snabbast, och vi behöver ta oss till Hyllinge, det tror jag. Hyllinge. Där tåget går ifrån i alla fall. Du är inte sugen på att köra dit oss? Mig och Daniel. Ja, jag ska till stranden om typ. Aha. Ja, okej. Ja, då förstår jag. Vi kan inte kalla det. Vad ska vi göra? Om 2 minuter, boys, då kommer vi två cigarr på. Hur ni tar er till Danmark. Vi skiter fullständigt. Vad gör du just nu? Ingenting, vad gör du? Vill du köra oss till Hylve? Hylje. Ja, var är ni? Vi är hos Adrian. Hos Adrian. Ja, men jag kan komma. Hej, nice. Du vet att vi var sista alternativet. Boys, jag tror jag har gått mer än 5 minuter nu, om jag ska vara helt ärlig. Jag säger bara så här. Tjena, hej, läget. Hallå, vi syns i Danmark. Kolla bara på mig, Anton, här igår. Och, gå. Kommer vi kunna ta oss till Danmark? Vi 2. Jag skiter i. Kolla på, springa till Danmark! Kolla på den där kaggen. Alltså. Det kostar ju pengar att åka in i landet med bil, såg jag nu. Så jag vet inte riktigt om de kommer få det billigare än oss. Men nu ska de få skjuts till tågstationen. Och jag antar att de kommer att pröjsa för skjutsen dit. Och sen måste de pröjsa tågbilett. Är det tåg de ska åka? Jag antar det. Ja, det får bli tåg. Alltså. Tåg eller buss, jag vet inte riktigt. Vi åker bil lite förresten. Så vi kör bil lite och vi börjar ratta nu egentligen. För att jag var lite smart. Grabbar! Vi filmar videos här, vem som kan ta sig till Danmark först. Ja. Jag och Adrian, eller Anton och Daniel, vilka tror ni vinner? Jag. Ja. Vi, ja, för vi drar nu alltså, de är kvar i huset liksom.
Vi kommer köra bil lite. Nice. Ni tror på oss eller? Ja. Snyggt, snyggt. Boys, vi måste rulla, vi är lite bråttom. Ja, hej. Tjena, hej. Hej, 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 hej. Glöm inte att lämna like på den här videon om ni vill ha fler såna här videor som vi tävlar om. Typ om jag ska ta oss till en stad eller ett land först. Typ. Det här blir jävligt kul. Fan, jag vet inte riktigt. Om vi kommer först, då ska vi... Ta en glass någon, ja, ta en dansk bash. En dansk bash eller glass, det vore fan kul. Fast jag åker ju bilen på. Ja, men en alkoholfri pils. Ja, men exakt. Vet du vad, vi syns nu, Ben, närmar oss Danmark. Tjena, hej, läget nice. Vänta då, Anton. Ja. Kom då. Tjena. Kommer ni vinna? Vi kommer vinna, de åker. Nej, kommer tio minuter sen. 10 minuter så långt framför. Men hur kommer ni dit och köra? Du, vi har skjuts. Vi har ingen car. Vi är framme till i, jag vet inte vad det är. Ursäkta, är det här mot Danmark? Hur åker man till Danmark? Nej, vi ska ner här. Vi ska ner här. Så vi ligger fortfarande på 0 kronor. Vi måste köpa 12 biljetter, men. 12 biljetter ska vi köpa, men jag tänker så här. En av oss plankar så vi inte håller uppe kostnaden så jävla högt. Och försöker lösa det. Okej, och jag kommer sitta på tåget och så kommer jag räkna hur mycket deras bensinkostnad är. Hur mycket de pejar för bilen, allting. De har bensinkostnad, en kostnad när de åker över bron. Jag tror vi kommer åka upp och över så jävla mycket billigare. Jag tror det. Så att vi ses när det händer lite grejer helt enkelt. All right! 47 minuter, vi är framme 47 min. Frågan är om de andra två nissarna kommer fram innan 47 minuter. Vi ska vara framme 15.43, kommer vi vara framme 15.43 tror du? Alltså grejen är ju så här att de tar ju tåget, ja. Så de får ingen trafik. Det är fan alltså, den, de kommer ju bara rulla, liksom. Den, det är fan den. Men sen är inte hela Skånetrafiken de vassaste tågen. Ja, vänta, förlåt, jag avbryter. Ja. Jag har inte jättemycket bensin kvar. Då går vi att tanka. Fuck, okej, okay, vi måste dra nu, All right, vi måste tanka bilen nu, så jag skyndar mig snabbt som fan. Okej, okay, så det vi ska nu är att vi ska pröjsa här för att komma in i Danmark. Jag har aldrig gjort det i hela mitt liv. Så det ska bli lite kul. Det blir väldigt intressant. Det är första gången jag gör något sånt där. Hur gör man då? Ja, vi kan börja med att sätta i kortet, eller blippa där. 620 spänn. Ja. Tror du vi får billigare än dem? Det får vi se. Ja. Have a nice trip. Då kör vi. Boomen uppe. Så där sa väl. Mot Öresundsbron. Ey, vad läskigt det känns att köra så här. Kolla, kolla här ute bara. Oh my god. Det är ingen här typ. Tåget är här och vi är 5 minuter försenade. Tåget är 5 minuter försenade. Vi är lite, och jävlar mycket folk där ute alltså. Men, det är smockfullt. Vi kommer inte på det här tåget. Om vi missar det här tåget, då är det kört. Så det är helt fullt med folk här och vi, ja, vet inte, fan, vi ställde oss i första klassen där, för var det helt tomt. Alltså helt ärligt, om jag har tur nu så kommer ingen kontrollant. Och då åker vi helt jävla gratis. Helt gratis till Danmark. Vi står här, vi har stått stilla kanske 20 min nu från vart motorerna har gått sönder på tåget. Ett annat tåg bakifrån skulle pusha på vårat för att kunna åka vidare. Vi är i Danmark, men vi ska vidare till något annat sätt. Vi är i tunneln just nu, och alltså under vattnet. Många vet inte det, men Öresundsbron går ju faktiskt under vattnet precis innan den kommer till tågen åker precis under. Så Daniel och Anton kan kanske vara precis här under nu, det vet vi inte. Så nu är vi i tunneln. Ja, så om några minuter kommer vi ligga under vattnet liksom. Det är jävligt läskigt egentligen. Jag tycker sånt där är läskigt när man tänker efter, men det är så här, det är bara jag. Vi ska vara framme om 25 minuter, alltså mitt i stan då. I Köpenhamn. Ja, vi är nog i Danmark ganska snart tror jag, om kanske en 10. Vi är då framme i Danmark, men vi är inte framme vid platsen än. Vi är framme om 12 minuter där. Jag tror att vi är där före dem, om jag ska vara helt ärlig. Men vi tänkte faktiskt ringa dem nu på FaceTime och kolla hur det går för dem. Så jag vet inte, kommer det gå att om de sitter på tåget kanske inte de ens kan svara. Vi är faktiskt hemma fortfarande. Vad sa du? Vet du vad? Vi är fortfarande hemma. Vart är ni? Jättekul. Ja, räcka vart vi är. Vi är på tåget, tjena. Oj, räcka vart vi är. Vi är i Copenhagen. Vi är också det. Va? Nej. Ja, oh, de är det. Oh my god, oh my god. Vänta, är ni vid flygplatsen? Är ni vid flygplatsen? Hur mycket betalade? Är ni vid flygplatsen? Ja. Okej. Okej, ni vet att ni ska till Tivolit? Ja.
Okej, okay, bra. Hey, what the fuck? De är fan framme. Ja, det har gått snabbt alltså. Vänta, va? Jag tror du... Nu tror de drev. Okej, vi har 11 minuter kvar. Alltså grejen är så här. Det här är fan close. Okej, det här kan bli jävligt jämnt. För grejen är så här, de är vid flygplatsen nu. Nästa station för dem är ju typ Centralen. Och Centralen ligger vid Tivoli. I, alltså Lerik, ja. Utan överdriven. Ja, det här känns typ, jag vill, alltså, jag trodde vi skulle vinna, ja. Alltså lätt. Vi bara, vi tar en glass och grejer så här. Tivoli där. Ja, vi är inne för dem. Ja, hoppas jag. Vi måste en parkering bara. Ja, det är där. Ja, man hör folk skrika. Vi är utanför Tivolet nu. Jag vet inte riktigt. Vi skulle faktiskt behöva parkera bilen någonstans och liksom stå där utanför. Vi har ju inte riktigt gjort det än. Så frågan är, var kan man parkera? Det är skitmycket folk här i stan. Det är varmt som attack alltså. Okej, vi har hittat ett parkeringshus. Det är en bit ifrån Tivoli. Nej, skiter i. Vi får bara ta det. Vi måste ta det. Vi kommer det är helt proppat med folk här. Det är så varmt. Det ser typ 30 grader ut alltså. Jag skojar inte. Hallå, kom upp en hägen. Good in the afternoon. Vi gjorde fel. Eller vi hittade inte parkeringshuset. Men nu såg Adrian på sin lur att det finns ett parkeringshus precis vid Tivoli. Så nu åker vi och vänder någonstans här. Alltså det är knas. Det är knas. Om man ska vara helt ärlig. Jag tror de kommer komma för oss. Eller alltså. Vi skyndar oss. Vi är om 6 minuter. 6 minuter, ja, det är bara, ja. Det var upptaget i hela parkeringshuset där. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra nu, men ska vara helt ärlig. Jag har på riktigt ingen aning. Vad gör vi? Vi får hitta en parkeringsplats eller bara hitta ett nytt parkeringshus. Det är jag kommer ställa mig bara på trottoaren snart alltså. Okej, vi har hittat ett tredje eller fjärde parkeringshus. Alltså alla parkeringshus är upptagna. Okej, nu kör vi här. Jag vet inte hur vi ska in här. Jag säger såhär, jag har på krockat i 10 bilar kanske. Jag har aldrig kört utomlands med en bil. Jag har aldrig varit i Danmark och kört bil. Jag vet, vad gör jag? Jag är rädd alltså. Jag kommer krocka med bilen snart. Alltså jag har bara en känsla. Där. Vi håller på att ladda ner plot. Så, då är den klart. Vi ska betala vår parkering och sen ska vi hoppa ut. Grind som stängde. Alltså jag tänker så här, kan vi fixa det på vägen? Okej, vi måste skapa kontogrej. Alltså, fan! Alltså, vi måste ha torskat. Fan, kommer du ut härifrån? Nu måste vi löpa for real, alltså jag skojar inte. Där. Alltså jag kan säga så här, vi är inte jättenära Tibbret nu heller. Ja, det ligger här borta. Ja, men då så. Cardio 0630. Yes, tjena. Eller 16.00 i värmen. Jag är så pissnade också. Jag lökar så jävla mycket. Alltså det är så varmt. Här går de ut från sitt tåg. Det är bara tummar att de inte hör. Om någon anledning inte gått av än. Nej, vi är precis av nu. Vi är i Danmark. Vi är helt redo för att kolla vad de har erbjudit oss. Om vi ska veta det nu. Vi är här bundit. Vi pröjsar inget på tåget så det var lugnt. Så vi har vunnit. Och de har ju betalat bensin och en avgiffer och... och över bron och grejer, så att vi är chill. De är inte här. Okej, de är inte framme än. Det ska vi ha ett gäng vinnare. Är det vi som är vinnare? Det är vi som är fucking vinnare. Okej, så deras tåg gick till en sämre grej. Alltså du, det var det som rädde oss. Så tack som fan till tåget som är paja. Äntligen är de framme, eller äntligen. Där är de. Vi behövde inte. Ingen kontrollant, ingenting. Vi hade väl typ varit för er om inte tåget där är krånglat. Så vem fan är som är och Daniel åker gratis? Och när det handlar ju om att vem kommer hit billigast. Just och sen sa ni okej, snabbast. I er. Men vänta, va? Ja. 0 kronor. Hey. Vi kom hit först, men ni kom hit billigast. Ja. Så det blir lika. Ni okay. Lyssna själva på det här. 1000 kronor mot... noll. Okej, ni vann då. Ni vann. Woo! Vi har vunnit. Tack så mycket. Tack. All right, vi ska käka på en riktigt nice kebab här i Danmark. Jag har käkat det 2 gånger innan. Du har aldrig käkat här. Du har aldrig käkat här. Jag har aldrig varit här. Du har aldrig varit i Danmark? Jo, men jag har aldrig varit här. Vi har den där i alla fall. Så vi ska gå in där och smälla i oss lite nu, för vi är hungriga. Klockan är 4. Anton, vad fan? Man kan beställa din kaget. Jävlar. Vad är fan? Kolla här. Huge alltså. Nu ska vi käka den här. Vi tog 2 stycken sådana här shawarma sandwich. Det är inte ens... jag vet inte om det är kebab om vi ska veta det. Ja, bra, det behövde. Nu ska vi njuta av mål. Right. What's poppin', poppin'? What's up, wow? Nej, men helt ärligt. Vi satt oss och käkade, degade lite. Sen bokar vi ett hotell här, nu precis. Och det ligger vid Centralen där. Tänker typ, vi ska stanna här i natt liksom. Och ha lite kul ikväll och grejer. Eller, jag vet inte fan om vi ska inte räcka. Det är ju en tisdag tyvärr, så det blir ingen klubb. Det är en tisdag. Det är inte tisdag, utan det är tisdag. Ja. Men det är viktigt. Om några dagar är det torsdag också. Ja, om några dagar är det torsdag. Då är det partaj. Nej, men så vi ska gå till hotellet nu och checka in och kolla hur det är helt enkelt. Det ligger jävligt centralt så det är skönt faktiskt. All right, checkar precis in på hotellet. Så nu ska vi kolla hur det är. Ja. Fan, gammaldags det var. Det var högt i tak dock.
Jävlar vad vitt det var inne. Eller var inte det? Kolla. Jag tror inte ni ser någonting på kameran. Det är ett badrum där inne, men det är så vitt där inne som man ser inte. Och jag vet inte hur den här kameran fungerar om man ändrar. Vickan. Snyggt. Filmar du vloggen nu eller? Är det klart? Vill du säga någonting? Kör något. Nej. Nej, okej. Oh. Såja, dubbel. Ja, dubbel. Ja, det är snyggt. Vi är ute och vandrar nu och det är så galet varmt fortfarande. Vi gick till hotellet förut och bara degade kanske en halvtimme. Men vi tänkte lite på en glarre. Wow. Right, jag har lökat ner mina kläder så mycket så jag behöver en ny tisha. Så vi drog in på New Yorker och ska bara klippa något lite där. Tjena, hej, leverpastej, vad händer? Buying some fake Discord. Inte jag. Vi har handlat lite. Vi är fett lökiga. Jag och Anton håller på dag. Så det här, jag håller inte. Så vi tänkte att du ska vara byta om med det. Mm. Jag har den kortbrallor på mig så jag måste inte byta om. Men jag köpte en till tisha och brallor. Ifall att liksom. Man löker ner allting på en säck liksom. Ja, tjena, hej, läget nice. Måste ha glarren nu. What? Wow! Jag sitter fast. Kaggen får kylas ner till sin rätta grad liksom. Skål. Vi skålar med lite mango, vanilj och choklad faktiskt är där. Och kinga lite. Vi sitter här, har faktiskt en liten glarre. Och sen har vi lite saft här också. Då tänker väl, det är väl ändå en liten klassiker man drar här när man är i Kopenhagen helt enkelt. Så ska vi skåla på den? Dricker vi saft här. Det är en ny dag i Danmark. Vi drog till ett ställe som heter Bilka. Fils heter själva hela köpcentret. Vad heter det? Fils. Okej, och där inne, här inne finns det massa olika affärer och grejer. Klädaffärer, mataffärer, restauranger, gym, allt möjligt. Jag har varit här och tränat innan och grejer. Så det är faktiskt riktigt nice här. Det är väldigt stort. Det är som, vad ska man säga? Alltså det är en galleria va? Det är en jättestor galleria. Det är en jättestor galleria, all right. Så vi går in och handlar lite kläder kanske. Jag hade velat gymmat, men som sagt, min hals blir inte bra. Jag fattar inte vad det är. Alltså, jag får såhär tjocka halsen skitlänge såhär. Skitsamma, vi rullar in. All right, nu ska vi in här och kika lite. Det är typ som deras, vad ska man säga, de har allt här inne. Lite så här Ullared, fast väldigt lite. Alltså de har allt här inne. Så vi ska kolla om vi hittar något kul. Adam, vad vill vi köpa? Alltså jag tänker på kanske lite saft och bullar. Saft och bullar, det är kul. Hej, vi hittar ju Nocco här då. De är ju Carnival designen. Den här är så mycket godare med designen. Nocco, ni borde fixa det. De får ju bara 105 mg koffein. I de här i Danmark, så inte 180 som i Sverige. Jag tror jag tar en sån här, om jag ska vara helt ärlig. Men jag tror jag tar det sen, för jag vet inte att det ska ligga längst ner och bli varm och grej. Så jag hämtar det sen. Jag tänkte testa en karneval här från Danmark med 105 mg koffein och den är sukkerfri, den är kultsyre, hölding. Ja, men det här är en karneval. Ja, men den är god. Vet du vad? Nu drar vi vidare någon annanstans. Jag blir trött på Danmark alltså. All right everybody, jag är just man där. Mikael Gott. Here in Skånes skogar. How you doing man?